Alltså jag var precis och lämnade min ettåriga dotter för första gången själv utan mig och hennes mamma på inskolningen på dagis. Och det är helt fucked up att jag som förälder ska lämna ifrån mig min ettåriga unge som knappt är redo att vara utan mig. Helt ärligt, I don't give a fuck about all of this shit. Ja, barnen måste lära sig att vara utan dig, allt det här, bla bla bla. That's fucking indoctrination, man, in a fucking society, man. Vilken fucking unge vid ett års ålder är fucking redo att vara utan sina föräldrar helt och hållet när de bara har varit med sina föräldrar och familj? It's fucking insane. Och vi gör detta här bara för att vi måste jobba. Jobba med andra fucking ord, man. Jag och min fru ska gå och slava åt ett annat fucking företag för att tjäna de pengar. Och med alla de fucking timmarna så är det knappt värt det. Med tanke på hur lite tid du är med din familj. Hur lite tid du har för dig själv. Hur lite tid du har för de saker som du verkligen älskar på denna fucking planeten. Men nej. Man måste fucking... Alltså ingenting emot att jobba hårt. Speciellt med tanke på... I'm saying you make good money. Men det är inte ens enough. The good money I was making förra året. Kände jag att jag kunde live like a boss. Alla kostnader höjs ändå nu detta året. Och jag lämnar bort min unge bara för att kunna gå tillbaks till det. That's fucked up. Och jag har gammal music on the side and everything else. Men har man ingenting extra vid sidan av sitt jobb? Motherfucker, you can't even survive in this motherfucker. Alltså, I'm fed up with this shit, man. And yeah, I'm emotional. I'm human too, motherfucker. Fuck you. Damn. Jag fattar inte, man. Jag lämnar min fucking unge på ett ställe med en massa fucking strangers bara för att gå och tjäna någon annan pengar. Make it make sense, cause my brain ain't braining right now. The math ain't motherfucking math. Fuck this shit.